också det. För också vara väldigt klart liksom. Det går inte att kombinera med några utredande intressen där med tid. Det är att vara färg. Det som vi förstår, jag vet inte vad som händer i luften idag. Att det ställer lite krav på polisen och så här. Programmet sen, det går igång liksom några hållpunkter till att börja med. Och det kommer att ske en slags inriktning. Och det kommer att ske på klockan 15, 20 minuter. Han ska kanske ha några inriktning klockan 20. Innan det, 12:35, så blir det stipendieutdelning. Det är ju inte bara flygverksamhet utan också en aktiv utbildningsverksamhet som pågår här i Västerås. Och stipendier ska delas ut. Det blir 12:35. Och sen ska vi ha invigning. Och därefter så drar vi igång med verksamheten i luften. Vi kommer att börja med fallskärm och med segelflyg.